Jag såg på Aftonbladet en artikel om domännamn. Du vet www.någonting.se eller något sådär. Absolut. Och vilken som var dyrast. Och då så läste jag lite grann och så såg jag 1995 så var det en gubbe, förmodligen ja, över 60 år, som köpte www.sex.com för 95 miljoner eller någonting sånt där. 95 miljoner? Och det var det dyraste just då. Eftersom att internet var ju inte den här stora fluga. Det var ju fluga. Ja, men det hade ju inte kommit igång. Nej, precis. Och sen så efter 2 år så sålde han det för säkert hälften kanske. Hälften? Ja. Då sålde han för tidigt. Ja, jo, men han gjorde det. Han skulle ha dragit, vänta, 10 år. Fan. 5. Just nu så är det en sida som heter www.social.com. Och den såldes för över socials. Social. Social. Den såldes för kanske över 400 miljoner eller någonting sådär. Just det här domännamnet. Och vad man gör med det här domännamnet, det spelar ingen roll egentligen. Nej. Just det, www.sex.com. Det skulle ju lätt kunna vara någonting helt annat än just porr. För den som köper just det här domännamnet. Eftersom att säg alla 14-åringar som sitter hemma och runkar på sin vardag. Den första de tänker på, det är liksom www. Okej, vad ska vi kunna söka på? Ja, det är sex.com. Men jag tänkte att fan vad ironiskt om det inte skulle vara porrsida. Och anledningen till att jag drar upp det här är att jag har inte gått in på någon av de här sidorna och tittat på vad det är för någon slags sidor. Så att jag tänkte att det skulle vara ganska kul att kolla vad det är för någon slags sidor. Just www.sex.com. Det måste ju vara någon slags sida. Tror du verkligen det? Vilket antiklimax det skulle ha varit om det liksom är ingenting. Ja, det är så att det är mer pekar åt det i så fall. Eller värre att det inte är en porrsida. Att det är något helt annat. Ja, det är säkert. Faktiskt, när jag tänker efter. Ja, jag svär på allt att jag inte varit inne på v.6.com. Nej. Men jag ber min vän Jonathan gå fram till datorn och skriva in det på... Ska vi se vad det är för någonting. Det är en virus nu. Ja, det kanske det blir. .com. Sex videos and pictures. Så ser man direkt där borta där uppe. Och sen vilken tattig sida. Fy fan. Det var ju som vi kan inte konstatera att det är porr. Men men det är lugnt Jonne. Du det kommer en chatt där, ska jag svara på det? Nej, svara inte. Jag är så ensam så där uppe. SCY45. Jag undrar om hon är född 45 eller om hon är 45. Hon är 45. Ska vi inte se det här? Ja, det kanske inte ska göra. Ja, i alla fall. Vi kan ju... Du sitter och håller för ögonen. Vi kan ju säga direkt att det där var en besvikelse. Verkligen. Ja. För just, alltså en kille köpte det här domännamnet för 95 miljoner. Min brorsa, Thomas, hävdar att han förespådde det här med internet. Eller inte för, men alltså han tänkte att det kommer bli stort med de här stora företagen, typ Statoil, ICA och allt det där. Okay. Så han försökte gå in innan det var klart. Ja. Så försökte han gå in och köpa upp alla de här domännamnen. Men det var så jävla krångligt så man, ja, det var någonting. Skulle Thomas göra det alltså? Ja. Jaha. För att sen kunna sälja. Du, då hade han varit jävligt dyrt till helvete. Alltså. Fy fan. Ja. Men det var någonting så krångligt som då företag och sånt där. Ja, men det var ju besvikelsen. Ja. Det var tattigt, det var vitt. Det var bilder på olika kategorier. Det var vitt. Asian girls. Det var shemales. Jag såg inte några shemales, det kanske jag gjorde. Nej. Jag vet inte hur de ser ut. Ja. Skitsamma, vi går vidare tycker jag. Ja. Skitsamma. Nu är det skitsamma. Låt oss prata alkohol. På sistone har jag fått höra att jag dricker för mycket.
från mina närmaste. Vilka då? Inte, skitsamma, morsan och Mattias. Men inte att jag alltså dricker mig, men ja, jo, att jag dricker för mycket. Typ att, inte att jag typ festar för mycket och jag dricker typ mig redlöst full varje gång. För det gör jag inte längre. Utan mer ett, ja, en tisdag vin och onsdag öl och torsdag vin och en grogg där och en glas vin där. Jaha. Typ att, speciellt Mattias har varit väldigt på. Ja, fan, du dricker alldeles för mycket alltså. Det är inte bra det här. Och då blir min kommentar direkt att man lägger av. Det gör inte alls liksom, jag skärper. Ja. Men innerst inne så skulle jag nog säga att jag håller med. Att du gör det? Ja. För att jag har det, när jag har alkohol hemma, då kan inte jag låta bli den. Jag kan inte, jag, då går den åt. Det är ju... Ja, men lyssna. Det är inte så att det blir 10 groggar om kvällen. Men minst en. Och... Det är sagt att ett glas vin varje, ja, kväll är bra för hjärtat. Absolut. Men att dricka vin för att bli full... Nej. En, då måste man dricka... Torsdagskväll. Minst 3 glas. Ja, precis. Att dricka vin för att bli full en torsdagskväll, det skulle jag aldrig kunna göra. Nej, och jag dricker inte för att bli full. Jag dricker för att få den där, som du och jag pratat om, den där berömda buzzen. Som du också har pratat om. Som man kan kolla på en serie, ja, vad som helst, liksom skratta åt de här. Nej, grejerna. Inte skratta, nej, men man kan känna sig lite skön. I skallen. Okej, okay, ja, jag förstår, jag, visst. Det är mer det, okay, jag... Inte att man går och lägger sig full varenda kväll. Nej. Absolut inte. Men, samtidigt känns det inget bra. Men det är inte så att man liksom går liksom klockan 10 och tänker bara, ja, ah, nu ska jag gått med en grogg. Där går gränsen liksom. Där, så långt är det. Nej, okej. Okay. För min del så är det så att jag kanske tar 3 glas vin under veckodagarna. Mm. Tar en på måndag kanske när jag kommer hem från jobbet. Lång dag på jobbet. Kommer hem, sätta sig efter träningen. Mm. Liksom, ah, vad skönt. Ta ett glas vin och liksom slappna av. Mm. Och sen någon på onsdag eller torsdag och sånt där. Och sen på fredag så kanske jag tar 3 glas vin för att känna det här basset. Mm. Och sen på lördagen så brukar det ofta bli fest. Ja. Ja, oftast brukar det bli fest. Mm. Men jag har aldrig varit bakis när jag åkte jobbet. Nej, det har inte jag heller. Har du inte det? Nej, för fan. Aldrig. Jo, en gång. I... Ja, nu kommer du dra på någon jävla, nej, månad år 2008. Nej då, eller... nej då. Nej, men när Simon tog studenten, det var typ mitt i veckan, en onsdag. Och du var också med inne i stadskällaren. Ja. Då var det väldigt mycket. Ja. Och då försov jag mig. Ja. Kom till jobbet och luktade inget gott. Jag tror du har berättat det här, ja, det till, mig förut att, ja, jättemånga att det var någon som sa att du luktade, något barn som sa att du luktade sprit, du luktade konstigt ur munnen, ja, eller säkert, sånt där. Säkert. På tal om det här, hör ingenting med det här att göra. Men idag så fick jag reda på att av en elev på min skola, när jag kom och skulle hjälpa henne med matematik, så sa hon att jag luktade kyckling ur munnen. Ja. Och det klockan var 9:30, jag hade inte ens käkat. Jag luktar kycklingssallad ur munnen, sa hon. Och det konstiga var att jag hade tuggummi, 2 stycken tuggummi i munnen. Så liksom, det kan inte vara jag, så det visste du. Och så bakom henne så satt det någon som åt råa nudlar med kycklingssmak. Mm. En elev som knaprar på det. Mm. Och då så, råa nudlar? Råa nudlar, bara knaprar på råa nudlar. Fyfan. Hade hällt över den här kryddan på råa nudlarna och så började käka. Uh-huh. Och sen så sa jag det till henne, bara, du kan kolla bakom mig, för de jag vill fan inte få liksom ryktet om att jag luktar kyckling i munnen i skolan. Så i alla fall, så jag bad henne att vända sig om och sa, du, de äter nudlar med kycklingsmak, det kan vara dem. Nej, det är bara när du kommer hit, sa hon. Och sen så liksom gick jag därifrån, skrattade lite, gick därifrån, så här, så behövde hon hjälp igen. Så kom jag dit efter en stund, så nu luktar det kyckling igen, sa hon.